Nearly from. Ah. Where? Laying down smoke. Throwing smoke. Not big. Yep. Got bomber. Jeg kommer. Nå er det en kvar. Jeg er på vei. Fra en secret nedgang. Vi får ha noen ting, va? Ja. Skal jeg holde meg her? Ja, ja, gjør det. Ja, han kommer därifrån. Hell, från hell. Jag tog 80 på han. Fan, han är så jävla låg. Han är lika låg som dig. Åh, vad bra! Åh, 4 pers tog jag. Ja. Oj.